Vacker dag i Sundsvalls slalombacke. Och här kommer Jesper. Jesper Lundberg, praktikanten. Och kör en Pisten Bolle 400. Jajamän. Och vackert blir det. Stan bakgrunden. Ja, det är fantastiskt vackert. Jesper Lundberg börjar bli dörraklass på pistmaskin snart. Och här sitter praktikanten Kåre. Kårström. Och Big Amp och mycket snö har vi. Fantastisk dag här på Sundsvalls slalombacke och Södra berget. Här kommer Jesper Lundberg igen. Han kommer här och pistar. Snyggast. Han har t-shirt inomhus då. Jesper kör t-shirt. Det är vackert att det kommer igen. Jesper Lundberg. Ja, det blir så vackert.